det är väl en klassiker att man väljer att ta det från sin egen uppväxt. Någonting man känner till väldigt väl. Det började så för mig. Jag började jobba med det. Då hyrde jag en stuga ute på Munsö. Vi gick runt där och samlade liksom miljöer och foton och referenser och sådär. Och när det gäller de böckerna jag gett ut, de bilderna är de svenska, de som utspelar sig i Sverige, de första 2 böckerna, då är det jättemycket den här miljön här ute på Mälaröarna där jag växte upp. Och jag är ute själv med min kamera och försöker liksom hitta motivet i verkligheten. Och inte googla fram det. Så det är jättestor skillnad för mig. Jag ser många som håller på med det här som har en helt annan approach där man börjar från scratch och sitter hemma i kontoret och bara hittar på allting från en skiss. Och det är imponerande, men jag kan inte riktigt. För mig känns det som att det måste finnas en riktig plats för att få den där autenticiteten som jag är ute efter. Den här stenknallen finns. Och i princip hela den här åken. Alltså man kan ta högre upp och komma bort till Hilleshög. Den vägen som går bort till Hilleshög, det är precis där så är det jättemycket, det är jättestora sådana här fält. Och där finns det en sån här knall som stiger upp. Det är det, och den här är vitmålad sen. För mig handlar det om att det utspelar sig i min barndom. Men jag är lite för ung för att ha upplevt 80-talet egentligen. Så mycket av böckerna utspelar sig precis början av 90-talet snarare än 80-talet. Men ute på landet så är det fortfarande liksom 80-tal. För att det ligger lite efter. Men själva rollspelet, då la man det lite mer verkligen. Alltså Fria Ligan som konstruerade rollspelet, de ville fokusera mer på verkligen 80-tal. Och det är lite, dels för att de är äldre. För dem är det 80-tal och de vill utforska det. Men man kan ju också fråga liksom varför man vill sätta i det förgångna. Och för mig blir det som att det blir en viss typ av genre. Om man säger att det här är 5 år in i framtiden eller någonting, då blir man lite beroende av att då börjar folk tänka så okej, men då måste det här ha hunnit hända och så vidare. Men om man säger att det här är det här året som ni alla vet, kanske upplevt eller liksom vi vet, 1989 finns. Alla vet vad 1989 är, då kan man liksom leka med det folk tror hände. Och sen när man säger så här, fast i den här världen så finns det flygande liksom fraktskepp. Då förstår man att det här är liksom ett alternativt sidospår och då får man mer frihet plötsligt. Än om man hade sagt att det här ska ha hunnit hända om 20 år eller någonting. När jag började skriva texterna så ville jag liksom skriva om egna minnen och upplevelser av hur det var. Och då är det väldigt, det är så extremt mer trovärdigt om man kan allting. Man vet precis vart saker ligger och hur saker hänger ihop. Och det ger ju en känsla av att den här världen då är autentisk och allt det som finns sitter ju redan ihop när man berättar om det. Man kan se att bussarna gick här och man klev av där och whatever. Allt det där funkar. Och sen så lägger man till en liten grej som skruvar till det. Så det är en praktisk anledning till varför jag har valt att förlägga handlingen här ute. Men också känslomässigt såklart. Det är väl egentligen det primära att det är så inspiration kan komma ofta. Att det är något minne man har och så liksom vill man berätta om det. Det som inte finns i verkligheten. Den delen av bilderna, ja, har jag försökt att göra så nära verkligheten, alltså kanske inte så nära verkligheten som möjligt, men att det ska kännas som att det är att man vrider lite på det som redan finns och särskilt rent visuellt att vissa av de här maskinerna och robotarna är liksom en skruvad version av de typ skördetröskor och traktorer och sånt som man såg när man var liten och sprang runt här ute. Och det är ofta mycket det som jag är ute och fotograferar, så ser man att det ligger något gammalt vrak eller något, så tar man kort på det. Och sen tar jag med mig det hem och så kollar jag på det. Ja, det är den här materialen och man har haft det här. Det är någon gammal 60-talstraktor och så försöker man liksom kopiera den stilen. Och jag tror att det undermedvetet blir också en känsla av igenkänning, att det är någonting som finns. För att det är liksom det är en stor robot som går över en åker, men alla små delar i den är egentligen bara från en traktor eller whatever. Att man känner att det är något som känns autentiskt med det. I framtiden så tror jag
att jag kommer ha kanske släppt nostalgin lite mer. Jag vet inte, jag känner att jag försöker att det inte är lika viktigt längre och att jag vill utforska mer berättande. Så jag hoppas att jag kan få tid att utforska det rent litterära helt enkelt.